inte från igår. För den var det här ligga på andra hållet. Jag kan få... ja. Klarblå himmel, fantastiskt vackert. Underbar golfbana. Snart har daggen släppt sig. En 52a då eller? 43? Det var en börde. Tullin är het i starten. Ja. Filmar du? Vi letar kanske inte efter Jannes boll. Den är någon pool där uppe. Men han har gjort allt för laget. Bosse har lämnat kortklippta och begett sig ut bland buskarna. Med båda bollarna. Jag ser hans mörka blick bakom hans glasögon. Han kliar sig i huvudet. Och funderar över beslut. Åh, vi tur kommer vi av. Bomber och granater. Haddock tar fram lakritspiporna här. Oj, vad gott. Varsågoda. Hål 5, sidglad med en hybrid. Bra Göran. Ja Göran, trevlig golfbana. Ja det är det, jättefin. Det är en utmanande på alla sätt och vis måste jag säga. Ja, vi har blandat och gett. Ja, ja. I synnerhet jag har väl bara gett. Eller vad det nu kallas. Ja. Men det kommer. Ja, det kommer. Vi har 6 fina kvar. Och 18 till eftermiddag. Kommit upp till hål 11. Otroligt vacker vy. Kort par 4. Dags för Sigblads första birdie för dagen. Du är en dålig människa. Jag förmodar att ditt förnamn rimmar på ko eller banan. I så fall är du skyldig Lacke en öl eller annan valfri dryck. Om du heter något annat, tur för dig. Med den turen måste du ha minst en börd imorgon. Annars blir du skyldig Lacke en valfri dryck imorgon kväll. Om du är Lacke. Nej, det står inget. Här står inget. Vill du säga något till Robert Lacke? Vill du ha ett förtydligande till imorgon eller? Ja, vi kan köra ett förtydligande hur det ställer sig nu då. Ja. När det är jag som har fått det här. Ja. Ja, jag tror Robert återkommer. Ja, tack. Det lät bra från Stefan. Nej, lite kort. Suger lite mer än man tror. Ja, du kanske drar en riktigt full wedge då. Kanske får jag ska göra för att säkert. Och det är ett upp till Lacke och Stefan. Efter att Bo och Andreas varit ute och orienterat. Utan att förlora en boll, otroligt nog, där vi var. Det är nog lådan, va? Ja, eller buske. Låda eller buske. Lacke Larsson. Hål nummer 7. Känner helt frikantig. Drar en riktig ärta. Bra träff Bosse. Nära pinnen. Ja, sitt! Bra bollen. Bra Bo. Ja, den var lite giftig. Putta Steffe. Ja, det är rätt. Aha. Den kommer nog tillbaka. Så där har flera gjort. Runnö, Mia, Janne och du antar jag. Nej, framförallt Lacke. Framförallt Lacke.
summera läget. Två ner, men ni har snart slag på oss hålet efter det här. Hur går dina tankar? Ja, mina tankar är att vi försöker ta in ett nu då, och sen tar vi in ett nästa. Så är vi lika. Okej. Okay. Han tänker så, hur tänker du, ja, Stefan? Ja, men det gör vi. Som han säger. Ja, ja. Men Bosse, vi tänker ju inte bakåt, vi tänker bara framåt. Vi tänker framåt, och antingen så är vi dåliga eller så är vi dumma. Så är det ju. Men de hålen vi tänker på är framåt också. Ja, just det. Sen har vi tagit de tre sista i rad. Ja, men då ser vi bakåt. Då ser vi bakåt, så vi de bryr oss inte om det. Så är det. Trevlig golfbana, men det tar tid. Bra, Stefan. Vi är de sämsta och fulaste spelarna på den här resan. Puss! Läbbigt.